the door keeps slamming. Now you feel more and more frustrated, and you're getting all kind of impatient. Med 7, too cool, too care. I ledningen så kommer vi upp till 500 igen. 500 meter har vi på kilometertiden 17,6. Fram i andra spår då, nummer 4, Feel the Muscle. Som tar sig snabbt fram utvändigt, ledande 7, too cool, too care. Som tar emot 4, Feel the Muscle, galopp då för 9, Cornelia. Med där invändigt 2, Quietly. Diskvalificera nummer 9, Cornelia M, Örjan Kihlström. Vi kommer upp till varvning med 7, too cool to carry, ledningen på tiden 18,3. Vi har där bakom 2, quiet please, i andra spår nu ett Västerbo Niagara som i sin tur följs av 4, feel the muscle. Så det rinner 5, keep vacation, TJ. En bit ner till invändningen 10, Ramona QC, därefter 8, ortopedika. Där finns även en diskvalificerande Dio Cornelia. Ut på långsidan 700 meter till mål. Leder gör 7, too cool to care. Ett Västerbo Niagara finns på utsidan där bakom. 2, quiet please. 4, feel the muscle. Halvarvet återstår, ledande 7, too cool to carry, in i slutsvängen, håller en längd till utvändning 1, Västerbo Niagara. Där bakom finns 2, quiet, lerar 4, feel the muscle. Invändigt har vi 7, too cool to care. Längd ut i banan 4, feel the muscle. 7, too cool to care. Här kommer 4, feel the muscle. 7, too cool to care. En bil ut fortsatt 4, feel the muscle. Där finns även 5, keen vacation, TJ. Invändigt, alltjämt, nummer 7, too cool to care. Diskvalificerad nummer 3, Corrado, Roland Jansson.